Nästa teknik är Yoko Otoshi. Yoko Otoshi är en gammal samurai-teknik. Där vi må simulera att Gustav har på sig en fruktligt tung samurai-rustning. Det vill säga att det krävs inte så mycket för han mister balansen och faller. Så vi startar med en sidlängs bevegelse. Niklas brukar benet sitt till att stoppa den sidlängs bevegelsen. Gustav har mycket fart och en tung rustning på sig. Det gör att han faller.